Fisk. Gädda. Abborre är det. Nej, öring. Nej, abborre. Åh, jävlar. Den måste vara större. Ja, den var fin. Det där är abborre. Det är det du kallar för abborre. Kolla vad strykarna har fått. Det var det jädda. Ja. Fy fan, det är sådana abborre. Den måste jag väga, vet du. Ja. Oj, oj, oj. Botten. Eller? Ja. Jävlar vad stryk han har fått, vet du. Jag måste ta kort på dig. Det ska vi se. Den där är den största jag har sett. Kan jag säga. Där då. Bra. Titta på mig. Perfekt, ska jag få sen. Vi ska se vad vi gjorde av den då. Slider på den först. Ja, den är på nu. Tar den underifrån. Kan du stänga av den igen? Där du håller. 0,95. Nästan 1 kilo.